Hej och välkomna till ytterligare ett avsnitt av Waypool-podden. Det är som vanligt jag, Johan Karto och Tobbe Christiansen ska snacka med er. Vi har äntligen med oss Martin Junhav igen. Det har varit en utmaning, Martin. Välkommen. Tack. Än en gång. Ja. Ja, men det är ju det här med familjeliv och få ihop det med allting annat. Ja, men eller hur? Det är ju helt galet liksom. Men det är så det är. Vi är glada att det gick idag i alla fall. Ja. Det är vi med, eller vi med. Ja, men de ligger ju här. Ja, precis. Ja. De är inte så engagerade. Men de har faktiskt varit ute på en runda. Ja, vad skönt. Vad skönt. Ja. Härligt. Ja, det är stressigt familjeliv och så här. Annars allting bra med er då? Ja, men det är det. Det känns väl att ja, men det har varit mindre, jag ska inte säga mindre träning, men mindre tankar på kommande VT-året. Ja. Så har det varit. Ja, du har ju, det blir väl liksom ett år off liksom, eller hur blir det? Ja, men här var ju lika pigg som jag var förra året. Ja, det är så va? Ja. Men ja, han börjar bli äldre, ja. Han är tröttare i soffan, eller ja, så. Ja. Men det är inga gråa hår än, och så att jag, med den tiden som finns framförallt, så har jag inte hunnit träna här och Håkan något större. Nej. Jag har inte tränat ett enda vackningspass sedan EM med Helmer. Men det har jag ju inte. Jag behöver ju inte riktigt det. Jag tänkte att jag åker och har roligt med de tävlingarna. Våran tävling, och så tänker jag kanske Vallberga nästa. Ja. Och så har jag lite kul där. Det låter ju alldeles utan utmärkt. Utan att ha några förväntningar. Utan Precis. mer förväntning och ha roligt. Ja. Men det är väl jättehärligt. Vi släppte ju här ganska nyligen en sån här Total Dynamics på dig och Helmer, och det är ju så tydligt att ni inte gör det där för att vinna, även om ni vann den filmen som var ute. Men jag tycker det draget är så talande för er två. Det såg jag faktiskt. Det trodde jag var vinnardraget när jag tittade på det. Men, jo, jag tror att det var vinnardraget. Jag tror att det var ja. Det var väl SM eller någonting, tror jag. Förra året tror jag hade filmat det. Men ändå, liksom, ni gör inte det för att vinna. Det är det som är så häftigt, faktiskt. Hur mår den lilla skiten där? Jo, det är bra med honom. Vi var och körde första vagnspasset igår själva. För fan, det är folk iväg och tävlar, och det är folk som jobbar och det ena och det andra. Det blev att vi stod själva med. Fan, jag gick bort och jassade med honom på det nya stället. Det var kul. Han är så jävla lättlärd. Hur gammal är han nu? Han blir 8 månader. Oj, vad tiden går fort. Så det ja, snart är man riktigt gammal. Ja, precis. Ja, nej, så så jag körde liksom, jag hade långlina då, så jag hjälpte honom igång med vagnen. Men när han väl var igång så var det liksom bara. Så. Ja, det är roligt. Det är härligt när det är en så pass enkel inlärning ändå som du har där, Tobbe, på honom. Ja. Han har varit fruktansvärt lätt att ha med att göra. Och det är lite där man visar en grej då. Som en dag då kan det vara lite sådär. Så kör vi samma grej om 5 dagar eller någonting då fattar hon. Det är liksom, ja, han är jättelätt. Det är ju skönt. Det är inte som vi när vi var bli äldre, alltså. Det behöver repeteras många gånger. Eller? Ja, precis. Det går ändå inte in. Nej, så jävla tanksprit man har varit nu på sistone, det är liksom löjligt. Ja, det är galet, det är det verkligen. Ja. Jaha, men Martin, du är faktiskt med av en tydlig anledning den här gången, vilket är lite skoj. Inte bara för att vi gillar dig väldigt mycket, utan vi normalt sett när Tobbe och jag pratar träning, så pratar vi om ganska stor mängd träning. Så. Men vi tänkte faktiskt ta med dig just och snacka om motsatsen. Hur lite kan man träna och ändå få utväxling, så att säga.
Nu försvann Ja, du mutade din lur på något vis samtidigt som du lutade dig framåt. Är du borta igen, Tobbe? Ja. Spännande. Men så ja, nu är du tillbaka tror jag, Tobbe. Ja. Nu kan du få säga om det du sa, Tobbe. Ja. Nej, just det. Hur lite man kan komma undan med typ. Ja, just det. Och hur mycket man kan tjäna på att komma undan. Precis. Jag vill ju vända det till det. Just för att jag och Helmer har aldrig tränat de där galna mängderna som man hör från vissa. Eller bara väldigt, väldigt mycket. En stor anledning, om man ska hoppa ett steg längre där. En stor anledning till att jag tror att han var skadefri hela sin karriär. Just för att vi har inte, jag menar, man behöver inte gå så långt som man pratar stressfrakturer och den mängden träning. Men en hund som är trött i muskulatur, som är trött i kropp, ofta klart att lösa skogen, den sträcker och alltså det kan ju hända skador och stukningar mycket lättare. Men det här är ju bara vad jag tror såklart. Men han har varit skadefri i stort sett ända sedan jag fick hem honom. Det har varit något trampdyner hit och dit och sådär. Men alltså, annars så har det aldrig varit någonting. Och vi har som högst legat på 2 VP-pass i veckan och 1 simpass. Och rätt många lördagar då som är teknikträning. Och är det inte teknikträning, jag har faktiskt inte varit på klubben sedan EM. Så att nu har det blivit skogsträning och så. Många när de lägger upp sin träning. Jag kommer ihåg när jag började, kommer säkert ni ihåg. När tävlingssäsongen var över, då skulle man ha en månad vila. Och det var vila över höst och vinter. Och så drog man igång sin träning. Det är ju efter säsongen som jag drar igång Helmers träning. Så det är ju snarare tvärtom emot hur det är då det kallar ute. För han är lite känslig för värme. Då kan jag öka belastningen. För vi har inte tränat. Ska vi iväg och tävla? Ja, då är det ingenting den veckan. Och några veckor in för tävlingar, ja, då är det mindre träning. Det har räckt. Och det har gjort också att han har ju aldrig varit mentalt slut för träningsbiten. Kanske att jag såg en mental tävlingsbit förra året. Att han var lite trött mentalt där. Men just för träningen så är det ju samma, explosiv 5 minuter, så sen är det skittråkigt att gå där om man nu ska gå ut och töa brevrunder eller vad det är. Nej då. Men så körde jag med Puma och det var ju extremt mycket träning med honom. Medan så här blev det tvärtom tänkt då. Att jag tänkte att fast när jag kommer till våren, när tävlingarna börjar dra igång, då är det ju snarare underhållsträning för honom. Hela tävlingssäsongen. Och sen så startar vi upp vår träning igen till hösten efter tävlingarna. Det är ju ett ganska smart. Ja, det tror jag faktiskt också. När jag tänker på det och man ser. Jag har ju privilegiet då att träna i närheten av 2 världsatleter då inom crossfiten när jag tränar min träning. Och de jobbar ju verkligen så. Alltså på deras off-season, det är ju då de får till den stora volymen, den höga belastningen. Sen är det ju långt mellan tävlingarna där så att de har ju ytterligare de har ju flera off-seasons kan man säga, men verkligen det här och träna tung styrketräning, riktigt tung styrketräning, det gör de ju på hösten när det inte är några tävlingar liksom. För då får man också tid att återhämta sig på ett annat sätt. Men skulle du tro att den mängden som du tränade med Puma
jämfört med Helmer, om du slog ut det på 12 månader, är ungefär densamma. Nej. Nej. Nej, med henne var det... Och jag hade ju inget att jämföra med. Jag hade ju ingen träningserfarenhet och jag kände ju inga människor som hade våran träningsform. Så jag körde nog 3 DV-pass i veckan. Sen var jag nere på lördagar. Sen körde jag löpträning. Jag körde simträning. Och simträningen tyckte inte hon var så rolig. Utan det var ju mer för att jag tyckte att det var en skonsam träningsform. Så det var nästan någonting varje dag. Var det inte det så var det mycket kasta boll. Alltså sådana här saker. Då menar jag lite explosivt kasta boll. Just för träningssakens skull. Inte ligga där och tugga i 5 minuter och sen kasta en gång och tugga i 5 minuter. Utan verkligen att det fanns en baktanke med att det här är en träningsform. Hon var i och för sig aldrig skadad. Det var hon i och för sig aldrig, men jag tror att hennes kropp var betydligt tröttare och framförallt hennes mentala bit var ju jättetrött på. Det var jättekul på träning, men skittråkigt på tävling. Hon förstod precis att det här var... Nu är farsan nervös igen. Ja, den här härliga bilden på dig. Måste jag. Ja, det är ju... Istället för det här är roligt. Precis. Men jag tror du har en stor poäng i just det här att dela upp säsongen i tävlingssäsong, att det är ännu mindre träning då och kanske mer fokus på det roliga och mer fokus på teknik om man nu ska fokusera på någonting. Liksom. Att man drar ner volymen och man drar ner belastningen. Liksom. Och sen när tävlingssäsongen är över, det är då man ska bygga upp inför nästa säsong. Det är väl där man märker också. Det klassiska, vi har ju sett det i alla år. Just det här att det blev väldigt tyst efter EM. Då. Och sen helt plötsligt när datumet släpps i januari, då ska man köra in allting man inte har kört in på de 3 sista månaderna liksom. Så att, ja. Och det är precis det jag menar att har man pressat en hund mycket på tävlingar, då menar jag mentalt, för den lilla stunden vi pressar dem fysiskt på tävling, det är en väldigt liten del av deras totala muskeljobb under året. Men den mängden vi har mentalt pressat dem på tävling, det kan ju också påverka hur mycket du kan dra igång och börja träna på hösten om du skulle vilja göra det direkt efter faktiskt den tunga mentala säsongen. Precis. För det är ju inte lätt att dra igång en rolig träningssäsong när för hunden det har varit jättetungt mentalt. Precis. Så jag tror än en gång att om man ska lägga upp ett tufft träningsschema, alltså att man har en plan till den här datumen vill jag toppa min hund och då menar jag att då kanske man har till och med hjälp vid sidan om hur man ska göra det här. Det är en sak om det skulle vara, men det får ju inte vara på hundens mentala bekostnad. För jag tror att vi de flesta av oss vet att det är få hundar som tar i allt. Men om jag går till gymmet, vilket jag inte gör så ofta nu, men bestämmer jag mig för att maxa så tar jag ändå i allt vad jag har för stunden och jag vill det. Det är en jättestor skillnad att veta exakt vad hunden vill för dagen och inte vill. Och hur mycket kan du pressa den här tävlingen och ytterligare en tävling. Och när vi börjar se backanden, vi börjar se en massa stressbeteenden, då är ju skadan redan skedd, i alla fall på tävling skulle jag vilja säga. Ja, precis. Men Martin, där kan väl då vara men under off-season sådär.
det är ju det här att, ja, men ska man nödvändigtvis köra massa vagn, så kanske man ska jobba på tekniken och liksom inte pressa skiten ur hunden även under off-season liksom. Bara för att... Och det är inte sagt att det inte kan vara tungt, men det är skillnad på att vara... Vi säger nu att 50% av hundens mentala kapacitet, om det kan jag tycka, ja, men det kan vara tungt. Det kanske bara är 30% av hundens fysiska kapacitet. Det där är ju jättevarierande såklart. Men jag har ju gjort så många tusentals pass, så jag kan bara relatera till Helmer. Men jag har gjort så många, eller tusentals, ja, det har jag nog gjort kanske. Ja, det har jag gjort en dråning. Där det har varit väldigt mycket fokus på att det ska vara kul bara. Det ska vara att det ska vara tänka framåt, aldrig tänka bakåt, inte tveka exklusivt. Ja, men ja. Eller nyttja de sakerna, eller ja, idag ska du träna rakt, eller idag ska du sitta kvar. Vilket han ändå inte gör på tävling. Men det kan ju göras väldigt kul, för det behöver inte vara så mentalt tungt. Nej. Och det är kanske också det som har gjort att vagnen är det absolut roligaste för Helmer. Det är så självbelönande för honom. Och det är väl för att vi har spenderat så mycket tid framför vagnen. Och jag menar, i början så åkte jag ju i alla dessa år från, det är 16 mil tur och tur varje lördag. Och kunde dra 7-8 drag. Bara för att det var roligt. Alltså det är rätt många mil. Men jag har redan bestämt sig att nu ska jag inte åka ner hit bara för att jag åkt 16 mil, så måste jag dra minst 16 drag också. Precis. Även om det blir för tungt för hunden mentalt. Eller att sådana här gånger som jag var jättesugen på när vi hade kört startstopp ute på grusplan där ute. Och sen många år så kände jag mig jättefrestad att gå in och testa lite tungt på banan. Och så han ju helt tokslut när har tränat med startstopp och olika variationer på längder och så. Men att sätta han på banan då är ju inte lika roligt när han är så trött. Precis. Och att begära någonting då. Så jag har sällan kombinerat det ihop med att träna teknik. Utan då är jag fokuserad bara på teknik. Alltså vagnen. Och det ska vara roligt. För tekniken kommer ju många gånger när man, jag ska inte säga att det kommer, men du får ju inte fram den bästa tekniken om inte hunden verkligen vill. Så är det verkligen. Jag tror det i alla fall. Men det kan vara min högst subjektiva. Nej, men jag tror på det med. Alltså, jag har ju alltid kört. Sen har det varit min svaga sida för att jag har först lärt mig nu sista året sådär med startstoppen att man kanske kan vara nöjd då och då. Men jag har ju alltid kört det som ett eget moment. Och sen vagnen har liksom, Jag tror överlag så måste man tänka efter lite, alltså vad man kombinerar för träning. För att hinna med så behöver man oftast kombinera olika DV och start och stopp, eller start och stopp och vagn, eller DV och vagn liksom. Men då får man ju tänka sig för, har du kört tunga start och stopp så kanske du kanske kan gå in på vagnen, men då är det superlätt. Tom vagn, du är nära, mycket belöning. Alltså bara få göra det till en väldigt bekväm och enkel situation. Medan har du kört ett lätt DV-pass så kanske du kan gå in och ha en mycket mentalt framförallt jobbig träning framför vagnen. För det finns det mentala utrymmet till det. För att fysiskt, precis som du säger Martin, fysiskt är vi väldigt sällan. Det är ytterst få hundar som kommer i närheten av en väldigt hög utnyttjandegrad av sin fysiska kapacitet. Men mentalt är vi uppe på ganska höga nivåer för i princip alla hundar. Men det var ju som det här lilla schemat vi hittade när vi satt och letade gammalt skit häromdagen. Var en sån här schema jag hade fått toppa inför SM 2015 eller sånt, Martin. Och det var liksom, det var ju två pass om dagen. Söndag var de lediga, men
I övrigt var det ju 2 pass per dag. Men det var ju mycket simning. Det var en hel del cykel som de tyckte var skitskoj. Eller båda delarna tyckte de var skitskoj. Och sen hade vi 2 start-stopp-pass, 1 DV-pass liksom. Ja. Det som är viktigt här, tänker jag, det är ju om man har en hund som verkligen vill ha det här mängden träning och behöver den mängden träning. I de här kretsarna som vi tränar, där det finns de som tränar i grupper där det finns fysioterapeuter och allting. Men det finns väldigt många som tränar som inte har någon nära sig som kan det här. Och det är jag tycker att det är väldigt viktigt att om man tränar så mycket, så är det inte svårt att vara lite öppen med att säga: jag tränar det här för att min hund är av den här typen. Det finns anledningar till att jag behöver tumma min hund. Precis. Helmer har aldrig varit en hund som jag behöver tumma så mycket. Även om jag tog över honom av de anledningarna, så var ju de tidigare ägarna ännu mer. Det var bara så. Men det är ju lite det vi alltid säger, just att se till individen. Det är ju liksom, det är kanske där många problem har legat i sporten, just att det har varit sådär att det har varit väldigt fyrkantigt att men i den här gruppen så kör vi så här. Och det ska passa på alla hundar och liksom sådär. Men jag tycker ju att det har blivit mycket mer omtänk när det gäller den biten de sista åren. Men det var väldigt fyrkantigt innan. Tycker jag. Sen är det ju, alltså, ska vi titta på de flesta som söker sig till den här sporten, så är det ju hundar som har ett ganska stort behov av att tömma sig på något sätt. Överlag ska jag säga. Så att jag kan förstå att man har blivit, att man är ganska fyrkantig. Och någonstans så behöver man ju ha, det här är den boxen som vi tränar efter. Och så får vi titta, vi får ju börja där, för man måste börja någonstans, så märker man att fast det här är för mycket träning för min hund, eller det här är till och med för lite träning för min hund, eller min hund behöver ha mycket mer av någon annan typ av träning till exempel för att tycka det här är skoj. Men någonstans måste man ju börja. Och då kan det vara rätt bra att ha en box som är ganska tråkig, fyrkantig, tydlig så. För att det är enkelt att söka sig till det då. En grundtanke liksom, Jo, men jag tror ju... det är skillnad på tumma och träna. Alltså, nu menar jag, för att om vi skulle ta 10 personer, varav vi 3 också. Om vi bara går in och så säger nu jävlar, nu ska vi gå in och så ska jag ta i till max. Och alla vi 10 kommer att försöka gå in och ta i till max. That's it. Precis. Men det kommer aldrig 10 hundar gå in och göra. Nej. Alltså, vi kan göra otränade. Alltså, vi kommer inte klara. Och vi kommer klara olika mycket. Precis. Såklart. Men ta i till max. Vi kan välja att ta i till max. Men det är skillnad när vi ska få någon annan att vilja ta i till max. Helt utan att vi egentligen styr över det. Så det är bara det att vi ska släppa loss dem istället för att tvinga dem. Precis. Men det är ju det, alltså för oss utifrån som har sett dig och följt dig och Helmer genom åren, liksom, det man mest har liksom reagerat på, det är ju det otroliga jävla bandet ni har. Och det förtroendet han har för dig. Den andra hunden jag kommer på liksom, som är i paritet när det gäller det var ju Gammelbella och Nilsson. Hade ju fantastiskt band de två med. Var häftigt att se. Men ni har ju tänkt lite likadant. Nu. Eller det har det funnits också. Men det är så lätt att komma ihåg de som... Men jag har ju spelat på att Helmer är en kelgris. Eller spelat på. Det har ju bara blivit... Nej, det är inte att spela på. För han tycker ju det här är jättemysigt. Men jag vill ha velat visa det även på tävling. Och jag kanske överdriver lite grann. Just för att jag... lite där... Att man behöver visa att sporten kan vara helt lagom. Behöver inte vara macho, behöver inte vara någonting. Det här är en sport som vilken annan sport. För att få åt motionärer och få åt de som bara vill träna hund. Det har varit sån fokus på att tävla i alla år och det ska... min hund ska få fram en liten kontur och det ska ådra fram och det ska...
Ja, ja. Mycket sånt har det varit. Och jag tycker att sporten har blivit betydligt mycket mindre deff till exempel. Många mer besitter en kunskap hur man ska träna hund. Kommer till och med många mer från andra sporter som har tränat hund tidigare och kommer att börja med det här. Då har man ju den grundkunskapen om att träna hund. Så det är ju skillnad idag jämfört med för 28. Ja, men det är som Johan och jag liksom just att har snackat om att om man jämför hundarna nu och de vi såg kanske 2010. Det är ju det att det är ju betydligt mer träningsprodukter idag. 2010 var det ju liksom, men de som hade talang liksom, och de som klarade det här att men det var mycket maxande hela tiden. Klarar man en vikt så gick man vidare på nästa träning och sådär. Så att, och det var ju bara, men det var ju de med pannben på en halv meter och liksom, det var de som funkade. Men idag är det ju mycket mer träningsprodukter. Ja, det är vad jag upplever i alla fall mindre av de där som glänste ett år och sen försvinner de. Just av att hunden inte ville ett år senare. Ja, man tänker ju det faktiskt. Jag gjorde jag undrar vad jag har den, men jag gjorde en sån här vad snittet är för hur många säsonger man har tävlat. Nu är det från 2008. Men snittet genom alla år i EVPL är 1,5 år. 1,5 säsong. Det är snittet. Och tänk då, vi har många som har tävlat 5, 6, 7, 8, 9 säsonger. Och ändå för det är så många som är med en säsong och sen försvinner de. Det där skulle vara roligt att bryta ner lite grann med 5-årsmellanrum. Nu åker man på covid-tiderna här kanske, eller när man skulle göra en 3 år. Det ställer till det lite, ska vi säga. Ja, men nu skakar min kamera lite grann och vi har så luftgärna. Skrivbordet. Det är inte jordbävning här alltså. Det var bra. Nej, det är ju faktiskt rätt skrämmande. 1,5 år. Det är liksom, Ja, men och det där är ju, snittet är nästan 11 tävlingsstarter dock. Så att man har ju... Ja, då har man kört hårt. Ja, så att det är ganska många som ändå, man kör mycket en säsong. Och sen försvinner man. Och det är ju lite läskigt faktiskt. Det borde ju vara tvärtom då egentligen. Att man körde lite lugnare, alltså mängden tävlingar. Alltså jag tänker, när man kommer ut ny på tävlingsbanorna, hur många hundar klarar av alltså, ska jag göra en väldigt enkel jämförelse. Helmer, när vi åkte iväg på tävlingar i början, så var han nästan alltid, jag ska inte säga sämre, men mindre mentalt med än precis första andra året när vi sov borta på hotell. För det var så mycket intryck och vi sov inte hemma och det ena efter det andra. Och det är lite samma med tävling. Alltså idag så är det ju ingenting från att åka iväg och sova borta. Precis. Men att gå in och tävla extremt mycket första säsong och kanske då belasta också en hel del. Det är ju som att be om att det här kommer inte hunden tycka är kul till slut. Precis. Det brister liksom. Men det är ju det här just att nya att vi som kanske har mer rutin och liksom det ena och det andra och kanske har grupper, som i mitt fall grupp här, liksom då, att man faktiskt försöker bromsa lite liksom då att få dem att inse att men vill du att din hund ska fortsätta utvecklas och ni ska ha skoj ihop, men då kan du inte gå in första säsongen och köra in i kaklet varenda gång liksom, och ryckas med i det här liksom, för att det gått hyfsat. Vi säger, det går hyfsat. Vi säger som du Martin, din första tävling med Helmer.
Då bara sådär, vad Du är var det? en av de bästa. Vad var det? 75 pound för pound eller någonting på dök, ja. 72 tror jag. Han drog 72, av ja. eller någonting. Ja. Men det är ju Men det var ju liksom, ja. Siverts bana, så man hade en 20 tons Ja, vält som stod där innan och paddade banan med. Nej, men det är ju så lätt att ryckas med om man går in och liksom, då så går man in och förväntar sig nästa tävling att men jag ska köra det här resultatet. Precis. Ja. Men det var ju det som du gjorde så bra första säsongen ändå. För det har vi i något tidigare avsnitt att du sa det, du medvetet gick in och bara hade de 2 tävlingsstarterna. Så att du skulle släppa din tävlingsdjävul lite grann liksom. För att det inte var kvalat på SM och EM. Precis. Och det där är för nu, jag vet vi pratade senaste avsnittet så pratade vi lite om just det här, inte med dig utan det senaste avsnittet överlag i podden, att ta det lite lugnt och försiktigt de första säsongerna. Och det här tror jag det hänger ihop lite. Nu ska jag få lägga in en brasklapp för jag såg att det var lite fel i en formel här så den där statistiken får vi nog den stämmer nog inte riktigt. Det var några år som inte, pandemin ställde till det kan vi säga. Så att det var några år som inte var med i den statistiken då. Men ändå så är det ju jag tror att man ser ganska, i alla fall historiskt har vi sett många som har gått in, kört stenhårt första säsongen. Man tror att första säsongen så ska man vara med och konkurrera om vinster per automatik och så vidare. Alltså det är så mycket sånt där som kommer in som bara känns, i min värld känns helt... För mig poppar det upp väck. En hund då, och det är inte för att, som sagt var, hon får förlåta mig, men ta Hera med Josefin Jensen. Då gick in till första tävlingen och slog svenskt rekord och liksom det ena och det andra. Jag tror inte hon gjorde mer än 3 starter. Nej, det var något sånt. Så det synd. Men det var väl lite det att Josefin la väl ner allt där några år. Så. Ja, men det fanns väl annat att göra kan jag tänka mig. Men det är som sagt det är en hel del hundar man kommer ihåg som liksom bara small till och sen bara pang bom borta. Precis. Ja, och att man själv, alltså jag tänker så här, om vi aldrig hade fått reda på vad det stod för siffror på vagnen. Men det fanns ändå en mätare som sa att det måste finnas någonting som kan mäta om det ska bli placeringar av det. Men att jag aldrig fick reda på vad så, så jag fick hela tiden titta på min hund och läsa min hund. Istället för att titta på en siffra på ett papper och tänka jag provar ett drag till. Fan, det här är för 3. Wow! Är det wow? Är det verkligen wow? Ja, det kan det vara. Men jag skulle vilja säga att det är ju rätt stor chans att det inte, att den wow-känslan då vill infinna sig varenda tävling därefter. Precis. Andas och ta det lite lugnt och ha kul en hel karriär med hunden om du nu vill fortsätta den här sporten. Det är ju lite det här med att hitta, men det är också en erfarenhetsgrej, men just att hitta när är det värt att trycka, när det är inte värt att trycka liksom. Du kanske inte ska, om hunden inte känns och du ser att hunden inte är på hugget och liksom det är något annat, då kanske du ska köra in i kaklet och ta dig ut på pallen eller whatever. Utan bara, det är den här tävlingen, nu satsar vi på nästa liksom. Ja. Jag är inne på samma spår som du Martin. Alltså, det som jag vet att jag gjorde fel var att jag tävlade för min skull till en början. Det var jag som ville vinna. Hunden skiter ju i vilket. Så om man har fokus på att det är kul. Och det hade varit jäkligt spännande att ha en tävling där deltagarna inte får reda på vilken vikt det är på vagnen. Och se, för jag tror att det varit andra hundar som hade stått uppe på pallen. I vissa fall. I vissa fall så ser man att det hade varit helt annorlunda. Men det är också om man nu skulle ha det som en tävling. Men det är ju för att jag tror att många fler hade tagit ett steg tillbaka tidigare om de inte visste att det fanns en placering.
att vinna på att göra ett extra drag. Ja. Faktiskt. Jag hade säkert stoppat flera gånger tidigare under karriären för både Akilla och Flash. Just av den anledningen. Men det då, bara sådär. Om man nu skulle ha, det är ju sådana vi har snackat om när det har varit om att få tävlingar och rulla på. Om man nu skulle ha en maxgräns på 4 eller 5 drag. Då hade ju folk fått planera på ett helt annat sätt också. Ja, jag gillar inte riktigt det. Men det är... Nej. Jag det bara... är just, det är just för att då hade vi gått in med väldigt kalla hundar. Folk hade väntat upp. Man vill ha 4 riktigt tunga drag. De hade dragit 1-2 drag max. Och tittar man på vad Helmer drar på tävling, så brukar det inte bli mer än 7-8 drag. Och då använder jag ändå rätt många av de låga vikterna för att värma upp med. Men jag planerar, nej nu har vi suttit så här länge, nu har det tagit så här länge, nej nu går jag in på det här draget. Jag har ingen plan med när jag hoppar in i början. Jag bara ser till att det inte blir för långa mellanrum mellan varje drag. Är han för taggad kanske jag går in och drar lite tätare bara för att dra han lite grann. Och just framförallt för att inte gå in med för kalla hundar. Det är väldigt många som bara sitter still i holding area. Och det är klart att vi är så stora i, så att det går inte att gå runt och röra sig hur mycket som helst. Precis. Och det gör ju också att hundarna blir ännu mer kallare. Och kanske man har, det är alltid de tyngsta hundarna som alltid kommer att sitta och vänta längst. Exakt. För även om du har lättast till tyngst, så är det alltid de tyngsta hundarna i varje klass som är kvar. Yes. Men just det här med att de får sitta och vänta länge. Martin i Skåne, dansken kallar vi honom. Han hade ju ett förslag när vi pratade med honom. Så det optimala tycker han ju, det hade ju varit om det hade funnits en uppvärmningsyta också inne i holding area. Och det hade ju varit fantastiskt om man hade haft en avskärmad yta med kanske en släde eller någonting. Så man skulle kunna värma upp lite innan. För då hade man kunnat dra ner antalet drag totalt sett. Liksom. Men samtidigt, hur ska vi... Det är för lite pengar i sporten. Ska jag där direkt efter man har dragit då? Ja. Nej, det finns... Alltså skulle det vara praktiskt genomförbart så är jag inte alls emot det. Skitbra. Nej, men precis. Alltså det är svårt. Det hade varit bra om man hade, som sagt, om man hade kunnat ha det avgränsat och så vidare. Men det är svårt att få till det, tror jag. Tyvärr. Nej, men det är som vi hade i minus 15 då när jag körde fisen. Jag menar, när det var mellan 13 och 15 hundar varje gång. Just att jag fick ju sitta och vänta skitlänge. För det fanns liksom inte möjlighet att hålla igång i en holding area som är så. Sen är det ett par hundar man gärna vill. Ja, men som Svennes Bella har man ju vetat att hon är en liten bitch. Det har hon varit i alla år, lilla fröken. Sen sätter sig åt sidan. Ja, men respekterar man det, då vill man ju liksom inte gå i näten där och störa. Liksom. Så det är svårt. Nej, och det är precis. Och det är klart att de som har hundar som är lite extroverta, de tänker jag, de kanske inte kan vara på ett sånt ställe, alltså på uppvärmningsbiten. Men frågan är om de inte gör precis samma sak då. Alltså att de sitter och väntar på sina drag. Har man då en hund som faktiskt tar i väldigt, väldigt mycket av sin fysiska total, då tänker jag att det är inte säkert att vi drar på skador, men jag tänkte det är lite ont i mig när jag ser när man har suttit alldeles länge och så går man in och drar riktigt tungt. Det finns ingen av oss som gör så om vi skulle träna själva. Vi går inte in på ett gym och sen så nu ska jag lägga på 120 bänk och det är liksom 20-30% från vad jag klarar max. Och tro att det här ska kännas skönt i kroppen när jag går in och gör det. Och har man då slösat bort 3 drag, och nu säger jag slösa bort, det är inte så, men har man då slösat bort och man bara har 2 stycken, då är risken att toppen blir ännu större. Och så sitter man och väntar ut, så man alltid har ett sista drag. I och för sig, nu är jag,
jag som tunghund då. Jag kan ju alltid spara ett sista, bara chansa för vinst. Men det kan ju inte de göra som har lätta hundar i en klass. Där måste man ju också vänta in i det sista. Och risken är att både mentalt pressa hunden där. Men antalet drag ska vi inte prata om. Det borde man ju själv vara smart och tänka, nu ska inte min hund dra mer. Precis. Jag hade rätt för många drag. Nu tänker jag på den mentala biten. Och det är väl det där med just det, känna sin hund igen och läsa sin hund. Vi har ju hundar som vi vet, men de har max 4 drag kanske. Och där ägarna har insett det själv liksom. Och sen har du ju andra du liksom kan köra hur många drag som helst med. Ja, men som den här jävla Amsterstaffen på Europa som körde sådär 15 drag och går in och vinner 30 ändå liksom. Men precis, för där är det ju, du har det, men går jag till min Akilla som jag hade 4 till 5 drag per tävling. Hennes bästa tävling någonsin, EM 2015 i Göteborg, där hade hon 6 drag. Och därför blev det bästa, för vi lyckades liksom få ett extra drag på den tävlingen. Och det blev det den bästa, kanske inte placeringsmässigt, men rent liksom prestationsmässigt, och allting funkade bra. Men hon hade mentalt, hade hon inte fler. Hon är en hund som vägde 5 kilo mindre än Flash, men som piskade Flash rent kilomässigt på varenda träning. Men mentalt så hade hon inte det i samma utsträckning som han. För att det var så mycket annat som tog hennes mentala kraft i holding area. Och det ska man ju komma ihåg. Har man då som hon var en väldigt utåtagerande hund. Ja, men hon bränner ju sin mentala energi på annat. För att det är andra hundar i närheten som hon hela tiden måste hålla koll på. Plus att jag då hela tiden kräver hennes uppmärksamhet så vi inte ska åka ut för någon dålig händelse. Liksom. Det är klart att hon inte orkar mentalt dra lika mycket. Alltså så. Och det där, det blev ju bättre med åren, självklart. Men det är ju också någonting som man behöver ta med in i ekvationen. Och som man faktiskt behöver träna på hemma, tror jag. När vi pratar att träna så lite som möjligt, om vi ska försöka ta oss tillbaka dit. Så är det kanske det fysiska, framförallt, som jag tänker att, men 2 BP-pass, vare sig det är vagn eller om det är dragweight varje vecka. Men att det finns den mentala sidan kanske man behöver träna på. Alltså om man kan se det som träning i större utsträckning. För jag vet ju att det var ju inte så att, det har ju inte varit så att Helmer legat på soffan bara och ni har haft lite korta koppelpromenader dagligen. Liksom. Nej. Vi har varit ute och kastat boll, men inte i träningssyfte längre. Nej. Utan han kan få ligga och tugga en stund och sen kastar en stund till. För jag tycker det är så att titta på. Ja. Tänk att bollen ska hålla lite längre också. Ja, men lite så. Tills en dag när Maria, Wasabi och Puma flög ihop och vi tog hjälp av idén. Och när vi träffade idén första gången så pratade vi väldigt mycket om hur hundarna fungerade i familjen och sådär. Och jag tänkte ju liksom inte på att blanda in Helmer. Så Helmer var ju ett icke-problem. Han funkade med våra 2. Han var ju alltid faktiskt, han var ju aldrig den som var någon sprättök eller något. Han var ju ensam kille bland 2 brudar. Precis. Nej, men han behövde inte sprätta. Nej. Men och då sa jag det något jätteklokt som jag tog med mig. Att hon säger mycket klokt. Men det här tog jag verkligen med mig. Hur tror du att de andra hundarna uppfattar Helmer när ni kommer tillbaka från att ni har varit ute på ängen och kastat boll i en timme? Och jag förstod redan frågan när jag hörde den. Han var den lugna. Han var ju lugn när vi gick in dörren också. Han fick ju nästan gå av sig ibland. Ibland blev det lite väl intensivt. Men han var ju jättelugn när han kom innanför dörren. Han var ju inget stoj och stim eller någonting sånt där. Men hundarna ser ju något annat än vad vi ser. Och det var det idén var ute efter. Att vad är det för energi han tar med sig in i huset från att vi har varit ute och kastat boll?
Jo, antagligen energi som vi inte ens känner av. Ja. Men en energi som hunden givetvis kan vara påverkad av. Lika som 2 andra hundar i familjen kan vara påverkade, så kan ju de vara mentalt påverkade också. Så mycket mer än vad vi tror om många andra saker. Så att och jag kan verkligen inte mycket, men desto mer man kan om saker och ting, desto mer inser man att man inte kan saker om just det där ämnet. Ja. Precis. Det är ju kanske en av de absolut viktigaste sakerna att komma ihåg. Det är att man ju mer man lär sig, desto mer inser man att man inte kan. Ja. Alltså så. Den är väldigt vettig att ta med sig många gånger när man tänker tillbaka. Liksom, för att det är det är alltid massa detaljer som man inte kommer ihåg. Eller reflekterar över, rättare sagt. Men det är ju lite, då, om vi ska ta podden som ett exempel. Jag menar, lite att vi gör det är ju för, som sagt var, alla gäster, man har saker man kan ta åt sig, man har liksom väcker tankar och liksom, ja. Det är jävligt intressant. Men det är superspännande. Många olika människor som ni har gjort, måste jag ju ge cred för. Jag tänker på lite grann när jag började flyga PV-drönare. Hur mycket research jag gjorde på nätet. Eller nu när jag började med 3D-printing. Hur mycket research jag gör på nätet. Hur mycket, alltså när man är ny, då söker man enorma mängder information. Oftast gör man det. Och var finns det som man kan hamna på här i Sverige? Jo, podden. Här har man då dessutom en massa människor som har blivit intervjuade. Man kan plocka, men det där kanske funkar för mig. Det där kanske funkar för mig. Här är jag det, här är jag det. Jag tror att podden, där kommer garanterat nya och taggade. Garanterat. De gamla rävarna är inte säkert att de ska göra avsnitt. Nej. Alltså, och inte för att det inte är intressant, utan för att man jagar inte kunskap på samma sätt då. Nej. Eller fakta, eller... Man har ju hittat det som man tycker funkar för sig själv. Alltså, för så har ju vi också. Och jag menar, alltså, sen kan det vara vettigt att tänka eller lyssna på någon annan ibland bara för att ta till sig hur andra tänker. Men det är ju inte konstigt att när man håller på ett tag att man inte söker information lika mycket. Precis som du säger, i början är man extremt vetgirig. Och man vill hitta det där gyllene pillret liksom, som gör allting så mycket lättare. Liksom. Och som det var innan, jag menar, när vi började, det fanns ju ingenting dokumenterat direkt. Det fanns ingenstans där du liksom kunde egentligen få info eller massa träningstips och det ena och det andra. Så att jag menar, jag tror för det hänseende så är nog podden en jävla bra sak. Vi hoppas ju det är därför vi håller på med den. Ja, precis. Och jag är helt övertygad om att skulle jag komma in som, eller i alla fall jag, som ny i sporten nu, då hade jag ju lusläst allt som finns. Och det här är ju den stora källan med fakta. Och framförallt när man kommer in och börjar intervjua många människor, då får man ju inte bara, alltså det är inte för att förringa er kunskap, men då får man inte 2 personers sanning, utan man får Irene Sivert. Ja, men alla som är hans kvinnor, det är bara 2 namn i mängden. Men och kanske för både bu och bä. Det här skulle jag inte gjort och så här skulle jag gjort. Helmer är ju ett extremt bra kvitto på vad jag inte gjorde med Puma och vad jag inte ville göra med min nästa hund. Och det var ett exempel var jag tränar så mycket. Precis. Ja, för det finns ju just det där. Jag vet, jag försökte för några år sedan så hade jag en liten testgrupp med någon typ av träningsprogrammering då. Och då pratar vi 3 till 4 dagar i veckan med Waypool-träning. För min idé då var att träna så mycket som möjligt, få in så mycket träning som möjligt. Och jag skulle väl hävda fortfarande i teorin är det bästa. Så tittar vi på hur elitidrottsmän tränar så tränar de väldigt mycket. De tränar 8 till 10 pass i veckan.
Men de kan ju också de vet vad de har för mental energi att lägga. Det är där... Och de har valt det själva. Ja. Alltså de har valt sin sport själva. Det kanske de inte gjorde när de var små, men någonstans har de valt att fortsätta ändå. Ja. Och de har valt att bygga en karriär på det här. Och de har valt, och du behöver inte ha en karriär. Man kanske bara väljer att vilja gå 4-5 dagar i veckan. När din hund vill åka och träna. Du vet att hunden vill åka och träna 4-5 dagar i veckan. Vagn, säger vi, exempelvis. Det är inte det problemet vi pratar om. Problemet är, du vet ju inte, de flesta vet ju inte om din hund vill det. Och även elitidrottare kör ju slut på sig själva. Så att det är ju den stora biten. Men jag tror jag sagt det förut, men Helmer, det finns fler hundar säkert, men det var någon som frågade en gång hur jag såg det här, och då tänkte jag inte på hur jag sett det här, men först och främst så tycker han om att jobba med mig. Det är ju det bästa som finns, eller men Maria är lika roligt också. Men och det kan man ju tycka att, eller där har man kommit långt med sin hund. Om hunden jobbar skitbra på träning och alltihopa, men mest egentligen så är det egoistiskt för att det är väldigt kul att göra någonting med sin ägare. Själva sporten, den valde den inte själv. För det kommer alltid vara vi som har valt sporten åt dem. Men när du börjar se tecken på att vad fasiken, det är det första hunden gör när vi kommer upp, det är att dra in på banan. Alltså dra i kopplet och in på banan. Och vilja vara där inne. Och man ser, ja men det här är ju för fan, svansen går. Då börjar man få kvitto på att, nu har det här, för att vi gjorde det till något roligt tillsammans. Då har det här till och med gått ett steg längre. Nu gör hunden det här också lite egoistiskt. Det här är kul för hunden. Då har man ju kommit jättelångt. Precis. Det är ju en sån grej jag har märkt, alltså skillnaden med Hanso jämfört med mina tidigare. Nu var ju Bellas skillar några år när de kom hit. Men Fis var 6 månader. Men det jag märkt med Hanso som är den större skillnaden, han är ju väldigt mycket, han vill göra saker med mig. Kampar vi liksom då och jag låter honom vinna då, så är det liksom bara, då kan han komma tillbaka till mig liksom bara trycka in den näven på mig. Eller kör med mig liksom. Han är väldigt mycket sådär. Så att, Det tror jag tror alltså en av de stora nycklarna som du nämner här Martin, det är just det där att ha kul, att hunden tycker det är kul att jobba med sin ägare. Sen oavsett vad det är, kan man ha det som tanke även i uppfostran av hunden, att man alltid får till det, att det är kul att vara med mig som ägare. Träna på dåliga dagar, när du själv har dåliga dagar. Precis. Hur roligt är det för hunden då? Eller hur? Du kan ju sätta upp ett smile och fejka det. Men hunden kommer ju känna av, alltså de känner ju av så mycket mer än vad vi ser att de känner av. Att träna på dåliga dagar när du själv inte är pepp till att träna. Byt träningsdag. Alltså fundera på vad är det som gör att alltid onsdagar just det, jag jobbar sent då är kanske inte onsdagar ett bra dag att ha som den där toppdagen. Precis. Alltså att lägga upp sin träning, och det blir mycket lättare när man har färre pass i veckan totalt. Jag tror givetvis simningen, det slår jag ett hårt slag för. Jag tror när det är simning på det sättet som vi har simmat i pool, alltså all simning är bra, men ofta simmar man alldeles för tidigt. Jag tror att du behöver upp till nu gissar jag lite här. Jag tror det behöver vara vad är det, 12, 13, 14 grader i vattnet. För att det inte ska bränna lika mycket som det ger. För det går åt så mycket, för att hålla hunden varm så går det åt så mycket energi. Så man simmar lite för kalla vatten och lite där. Det finns en siffra, men jag kommer inte ihåg vilken man säger. Det behöver man inte simma under.
Men jag tror simningen har gjort mycket för att Helmer ska vara så pass bra i kroppen som han är ändå när han är snart 11,5 år nu då. Men det vet jag ju inte. Jag kan ju inte veta. Jag har ju inte 4 Helmer att jämföra med och träna på olika sätt. Men det är också, jag tycker att det är roligare att gå på träningar när jag inte tränar så mycket. Jag tror garanterat att hunden tycker detsamma då. Eftersom jag är mer pepp på träningarna. Jag är mer upplagd på dem. Så att jag skulle nog kunna gå så långt och säga hur många gånger behöver man träna så mycket så att hunden skulle fara illa av att träna för lite fysträning i den här sporten. För det är det mentala så knäcker hundarna först. Och så är det ju. Så du skulle ju lätt kunna träna ett DV-pass i veckan och köra ett vagnspass med lite vanlig vardagsmotion sen. Det skulle ju klart räcka för en nybörjare utan att vara på några vägar för lite. Ja, och bara det kan vara. precis. Ja. Nej, men, och för det är så du säger också att det är mycket, mycket lättare att själv tycka det är kul att träna, men också är det mycket lättare att vara fokuserad på att man faktiskt man tränar alla momenten med full fokus. För att jag menar, där snackar vi kvalitetsträning istället. Jag menar, att få en hund stark brukar jag säga, det är det lättaste som finns. Så länge hunden har lite intresse av att röra på sig. Liksom. Så att få en hund i fysiskt bra trim, det gör de på egen hand. Men att få dem att dra på ett effektivt och hälsosamt sätt, det är ju svårt. Det är precis lika svårt som att få en hund att gå fort, till exempel. På ett snyggt sätt. Det är ingen skillnad. Det roliga är att det är exakt samma typ av träning. Och det är det här som jag tror att många glömmer bort när man säger att man tränar teknik, är att det är ju bara en annan typ av lydnadsträning som vi kanske som håller på med sporten tycker är lite roligare än att gå i fot. Liksom. Men det kräver ju att vi är fokuserade då. För är vi inte med och håller koll och hjälper hunden att göra rätt och belöna vid rätt tillfällen. Alltså belöning är bland det svåraste som finns. Det är jättelätt att belöna lite för sent eller lite för tidigt. Och så har du belönat inte det beteende som du egentligen ville. Irene är det senaste avsnittet som vi hade med Irene för snart ett år sedan. Man går igenom det. Det är ju otroligt tydligt liksom att jag vet ju så många gånger man bara, men jag har ju gett godis. Ja, fast det är ju faktiskt för jag råkar belöna fel beteende. Vi pratade om det senast på SM tror jag du och Martin, att den här självbelönande delen, det är underbart när hunden kommer dit, att draget är den stora belöningen. Problemet är att då helt plötsligt också försvinner ens kontroll över situationen. För varenda gång de tjuvstartar så får de maximal belöning. Det är sant. Så att det är ju... Det är sant. Men samtidigt, då får du någonting annat. Alltså då får du fokusera på det en tid. Ja. Om det blir ett problem. Alltså att skulle Helmer vara ung och det liksom var såna här som det har varit de senaste starterna, att jag har till och med problem att få honom att stå still. Till och med fick någon varning på förra året. Och det har aldrig hänt tidigare. Aldrig. Aldrig fått mina 30 skador. Och hade han varit ung så hade jag lagt mycket mer fokus på det kanske. För det hade jag kunnat lägga. Problemet är väl just med honom är att han sitter ju på träningar också. Det är bara att stanna så kan jag gå och gömma bakom containern till och med. Och så kan jag säga starta bakom containern. Sådana där grejer kan jag leka med där. Men det skulle ju aldrig finnas i hans värld som tävling. Så att träna under tävlingslika förhållanden, det skulle man gjort oftare. Alltså man har åkt dit. Idag så ska jag dra 7-8 drag på den här tävlingen. Men jag ska inte dra för någon jävla pokaler idag. Precis. Det är en dyr träning, det blir det. Men idag ska jag åka in och så ska jag göra så här och så här och så här. Man har en plan med sin träning och jag gör det under tävlingslika förhållanden för att få se saker. Och inte låta tävlingsdjävulen ta över utan bara... och det är lite där de här samträningarna kan ju vara ett verktyg där liksom just att träna under tävlingslika förhållanden. Liksom.
Man kommer, alltså det är bra, men man kommer inte riktigt dit ändå. Jag gjorde ju när jag gjorde omtaget med Flash där, så jag tror att det var säsongen 2017. Då har jag ju jättedåliga placeringar, dåliga inom citationstecken då, för att det var exakt det vi ville. För att vi byggde om hela träningen, vi började om från början, men vi kunde inte simulera tävling på träning, hur vi än gjorde. För jag var inte nervös på träning. Jag blev aldrig nervös på träning, för vi har tränat så mycket, men på tävling blev jag fortfarande nervös. Alla 9 säsonger med Flash var jag ungefär lika nervös på varenda tävling. Om du hade åkt på en tävling och bestämt att jag kommer bara dra hälften av vad Flash klarar idag, hade du varit nervös på den tävlingen då? Nej, men det var det jag försökte göra 2017. Och jag slutade ju, jag drog ju typ 30 pound för pound bara på alla de tävlingarna. Faktiskt bara för att. På SM var vi med bara för att det var kul. Och kom på 5:e plats och jag var jättenöjd. Liksom. Och sen säsongen efter, så då hade vi kommit så långt i träningen. För då hade vi fått nästan 2 års träning. Och ändå kunna tävla och vara med. Och jag var ju med på tävlingarna av andra anledningar också. I och med att vi 2017 startade SVK då. Men det är liksom, det är väldigt svårt att ta det steget tillbaka. Faktiskt. Alltså det ska man inte sticka under stolen med att det är... vi som gillar att tävla gillar ju att tävla liksom. Ja. Men det är ju ytterst få som hade gjort det omtaget vi gjorde med Flash. Ja, men jag såg ju också att det var ju inte hållbart. Det är verkligen det, liksom just att komma till den självinsikten, liksom att okej, nu har jag faktiskt fuckat upp något ordentligt och liksom glädjen har försvunnit lite och så. Hur börjar jag om? Mitt i en karriär. Det är jäkligt tufft att göra. Ja, jag tycker att det är ett bevis på att precis det Martin säger här, att man kanske, även om man inte gör det en hel säsong, så kanske första tävlingen på säsongen kanske bara ska vara för att träna på att tävla. Om man nu upplever att man har en hund som kanske lätt går upp i stress eller vad det nu är. Liksom. Eller att man själv är så nervös att man inte vet var man ska ta vägen. Så går man in väldigt lätt, man gör sina 5 drag, säger vi. Och så ser man till att den fysiska belastningen är så låg att man kan övervinna den mentala belastningen som sker. Liksom. Det var väldigt klokt faktiskt, Martin. Vadå? Det var klokt att du sa det, att man skulle kanske åka och träningstävla på en tävling. Liksom. Men, och det är ju om handlen behöver träning. Och om hunden kan träna. Alltså om det är saker som du bara får fram när du är precis nära gränsen för hunden. Då vet jag inte om jag skulle inte haft den kunskapen och Ja, det är i sig sant som alltså du säger. Du vet, när det är ett drag ifrån eller inte. Nej. Men om det handlar om att hunden är för pigg, den ska alltid starta. Den vill alltid starta. Och det är ett positivt tecken på att om det inte är ett flyktbeteende och hunden vill. Så det, men då är det klart, då kan du vara lika nervös. Även på låga vikter. Men då skulle man kunna vinna någonting av det. För att nu tävlar du inte för tävlandets skull. Nu tränar du på att tävla. Och just hur många sporter har vi inte agilityn? Hur många kurser har man inte i handlingträning? Så man bara pratar handling. Och det är inte bara vad man ska stå och placera sig. Det är ju väldigt mycket annat också. Hur vi fungerar som personer och hur vi fungerar som människor. Hur ska jag röra mig för att min hund ska förstå mig? Jaha, jag har aldrig filmat mig själv på en träning. Att filma sig själv på träningar och att titta på dem till exempel. Det kanske inte säger så mycket när man inte kan så mycket än. Att man inte har lärt sig så mycket än, man är ny i sporten. Men du kommer ändå andra ögon för det du ser när du tittar när någon annan filmar dig. Än det du kände när du stod där framme. Hur många stod och fibblade med kopplet och det är godisar och
Och det ska vara låg och jag vet inte hur. Och så tänker bara, men det här är ju bara för att det står ett gäng människor här nu på en träningsplats som har mycket mer erfarenhet än den som står där. Och därför blir de nervösa. Så att det är ju det är väldigt många kedjor eller länkar i en kedja som måste fungera under en tävlingsdag. Allt ifrån att du åker till träningen och kommer till träningsplatsen. Helmer beter sig annorlunda i bilen när vi kommer dit och det är väldigt mycket bilar där jämfört med 10 bilar. Han fattar ju direkt att det är tävling. Ja. De har ju stenkoll alltså. Ja. Det är skitläskigt. Man kan ju aldrig lura dem. Hur mycket man än fejkar liksom, så lurar man inte dem. Jag vet att bara en sån här enkel grej som Irene sa, att om din hund tycker att veterinärbesiktningen är skitjobbig, så är det inte ens säkert att tävlingen kommer och om det faller redan där. Det är ju en kedja i det. Om invägningen är jobbig, för att det gör vi i många fall med 4 väggar runt omkring oss och kanske till och med stänger våran dörr in till containern eller någonting sånt där. Om den är jobbig, då har ju hunden samlat på sig massa saker. Om ingången på banan är jobbig, det är trångt och det är, om taket på banan är jobbigt. Alltså alla de här bitarna som kan och en del hundar bryr sig inte alls. Men så jag förstår ju att det, när det inte går bra, så är det väldigt lätt att skylla på att hunden inte tycker att det är kul. Och det kanske är sanning just för stunden så, men att ägaren inte har, och det menar jag inte att jag alla gånger ser, men att man själv inte ser, nej just det är ju massa saker jag inte ser. Jag upptäcker ju inte vad det är hunden är rädd för. Jag upptäcker inte vad hunden tycker är lite skrämmande eller så. Och då är det inte så konstigt att ta på selen, en så enkel grej. Precis. När Maria började träna selträning med wasabi. Från att hon inte tycker om att få på sig selen. Hur kan det bli kul överhuvudtaget när selen inte är rolig att få sig? Jag hade problem med Hans med. Lite grann. Det var ju det här. Få en valp i början av november då, var pisseväder hela tiden. Täcker av på. Så han tyckte det var otrevligt allt som liksom träddes över huvudet på honom. Men jobbat på det och nu tycker han det är kul att få på sig selen liksom. Men det är ju så mycket sådana länkar som du säger i kedjan som kan göra att det helt plötsligt när du väl kommer ut på banan så är det, men det är så många saker som har gått inte helt fel, men det har gnagt lite för mycket så att när hunden blir lämnad själv så slår det över liksom. Och det kan slå över i att hunden sitter helt blickstilla och inte vill göra någonting, eller att den går upp i stress. Alltså det finns ju så många reaktioner som kan hända där. Det är ju som, väldigt speciellt. Det är en sån grej man kan träna på. Men tar man Göteborgsbanan till exempel. Den är ju inte byggd som alla andra banor. I och med du har container bakom och taket slutar framåt. Och jag vet Skilla då som var busänkel på alla jävla tävlingar. I Göteborg hade jag ju problem med att få henne att sitta överhuvudtaget och liksom, och det var lite så med fis men det är en sån sak man kan träna på. Det är en sån sak man ska ha med sig. Det är inte bara räls och grus och matta som är olika, utan olika banor är olika mycket ljusinsläpp. Nu är vi i den situationen, är det plexiglas eller är det vanliga nät? Gör att det ser olika ut. Publiken sitter olika nära. Det är olika typer av det är så många saker som vi inte kan simulera på en träning. Faktiskt. Så att åka med inställning att jag ska träna första året på tävlingen. Och att inte gå in och hålla på för mycket med att tänka mycket ska höja, mycket ska utan att man ska klara av att gå in och dra 5-6 drag. Och hunden ska fortfarande tycka det här är roligt. Alltså hela första säsongen jag körde med första säsongen med Bella Skilla. Då var väl, vad fan var SM-kvalet då? Var det 30 då?
Ingen aning. Men... Det var ju allt jag körde. Och det skulle jag vilja påstå är ändå lite för höga förväntningar. En nybörjare tycker jag ska göra som Martin säger. Jag åker för att träna på att tävla. Resultatet är totalt oviktigt. Det är inte en självklarhet att man ska kvala till SM och EM första säsongen. Det kanske inte ens ska finnas med i planen, precis som du gjorde med Helmer. Även om han fysiskt hade kapacitet till det. Liksom. Nej, precis. För skulle man i bästa av alla världar ha samma dragvikt på varje bana, det är en sak. Men vissa banor är ju lättare att kvala på. Då skulle man då i bästa av alla världar där kunna ha, på Vallbergabanan, där har vi en viss kvalgräns. I Göteborg har vi en viss kvalgräns. För det skiljer inte extremt mycket på dem gång för gång. Nej, men det skiljer mellan banorna. Och då kanske det inte hade varit en självklarhet att kvala. Men idag så kan man ju välja att åka på några racertävlingar och så har man kvalat. Precis. Nu körde jag ju mest Danmarksbanan så att det... Ja. Men om det är viktigt för att få en träning till, det är en sak. Men då är frågan, är man så fokuserad på att träna på tävling när man hela tiden tänker kval. Det är det jag är ute efter lite grann. Man måste rannsaka sig själv lite grann. Vad är det för plan jag har med min hund? Helt rätt. Hörni, jag är hemskt ledsen att vi får avbryta det där, Tobbe, men vi får låta Martins avslutande ord vara avslut på den här podden idag. Tyvärr, jag måste vidare också här. Och Martin har barn som ska läggas alldeles strax, här vet jag. Jag lovar. Jag har tvättstuga. Ja, du har tvättstuga, precis. Livet, hörni. Livet är. Ja, livet. Tack för den här gången. Yes, Martin. Och vi får väl se om vi ses ju snart igen. Säkerligen både live och kanske här. Vem vet? Det hoppas jag verkligen. Det är alltid fantastiskt kul att prata med dig, Martin. Vi tackar otroligt mycket för att du ville vara med idag. Och som sagt, jag hoppas vi ses. Jag ska försöka komma till Vallberga i alla fall. Har jag tänkt. Jag tror jag kommer en av dagarna. Vi får se. Eller det är jättekul så kanske jag vet aldrig. Eller... Men jag hade tänkt att vara med på 3 och kanske SM. Det var skitskoj. Vi hoppas vi får ses i Vallberga i alla fall. Då. Härligt, hörni. Stort tack för idag. Vi hörs. Hej.